Direkt efter ett hårt träningspass på gymmet, Jimmy Ölvestad, nu är det igång igen. Ja, det har varit igång en vecka så det är fortfarande lite gnugg man får göra för att komma i form, men det ska nog gå bra. Du, hur länge höll du upp efter din långa fjolårssäsong? Det blev drygt en månad, 2 veckor stannade jag kvar i Hamilton på grund av hjärnskakning och sen fick jag vara hemma här två och en halv vecka och ta lite ledigt. Vilket är bäst, vilan för kroppen eller vilan för knoppen? Jag tror det är både och, speciellt med så slitsam säsong när man har där borta och spelar nästan upp mot 80 matcher. Så att, jag tror det är viktigt att komma bort och andas lite frisk luft för både kropp och själ. Och nu är det en ny miljö i alla dess former. Flyttar hem igen och tränar på Hovet igen och med polarna. Det är väl mest med Kristoffer Ottosson, det är väl ingen vild gissning? Nej, det har varit så de senaste 5 åren. Vi är ganska likvärdiga fysiskt, vi kommer väldigt bra överens och vi har ofta kört tillsammans. Då. Sen är det ju alltid andra killar där hela tiden, som Micke och Falken och några av ungkillarna, Kollar och Färna och sådär. Så att det är alltid full rulle där från 9 till 12 snåret varje dag, så det är kul. Hur är det med flåset just nu? Ja, precis avslutat en tuff pass, så att står här och andas ut lite, men som sagt, det är ju en färsk fara och jag har fått vila en ganska bra tag nu. Men det ska nog bara ta den här veckan och ett par dagar till, sen man nog in i det igen. Härligt. Vi hörs igen längre fram, Jimmy. Ha det bra. Vi gör det. Tackar, tackar.